شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ سلام تأجانا كروسوس مسكولهمي شالوم جز فشاملين جد سمود ورمير الله لوم دم هم تقول لي زين نقول زبلت أكلنا زبلت أمعلت زخون حزنا لكم نمتنا زمعلت زخون نهيوت كال حزنا متينا لنا وإذا هو kommit med programmet det bästa ordet för den bästa dagen. لوم نكافولك المستيراوي هيوت بمستيراو أنقاي زنبر زبلي. Och dagens ord det är det hemlighetsfulla livet levs med det hemlighetsfulla språket. مصحف قدوس مستير نابل دصوعم ነገራት አለው. Det finns vissa saker som Guds ord förklarar det som hemlighetsfulla. ንኣብነት ኣነ ንሱቅ ምን ሕጂ ንነብረሉ ዘለና ህይወት ንተፈጥራዊ ኣእምሮ ምስጢር እዩ. Exempel det livet jag du lever nu är för sinnets hemlighetsfull. Det är mysteriskt. ንቢዩኒቨርሲቲ ኣእምሮኡ ብዙሕ ፍልጠት ድኻዕበተ ሰብ ንዕኡን ምስጢር እዩ. Även för en person som har studerat i flera års universitet som så är det här för svårt att förstå. ንጥበበኛታት ናይዛ ምድር ምስጢር እዩ. För de som är världens visa, det här är mysterium för dem. ምክንያቱ ነዚ ምስጢር እዚ ንኽትርዳእ ምስጢራዊ ዝኾነ አንደርስታንዲንግ ማለት ናብዚ ምስጢር እዚ ዘእቱ መንፈሳዊ ዝኾነ ምርዳእ የድልየካ. Och det är för att kunna förstå det här livet så behöver du mysteriskt sett det andliga livet som förklarar det för dig. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ቆሎሴ ምዕራፍ 1 Så i Kolosserbrevet kapitel 1 ካብ ጥቕሲ 26 från vers 26 ማለት እቲ ካብ ዘለዓለም ካብ ውሉድ ወለዶ ተሰዊሩ ዝነበረ ሎሚ ግና ንቅዱሳኑ እተገልጸ ምስጢር ሃብቲ ክብሩ ነዚ ምስጢር እዚ ኣብ ህዛብ እንታይ ምዃኑ ከፍልጦም ንዝደለዮም ንሱን ክርስቶስ ኣባኻትኩም ተስፋ ክብሪ ኢሉ. Det står det hemlighet som genom tider och släktled varit dolt men nu har uppenbarats för hans heliga. För dem vill Gud göra känt vilken rikedom på härlighet hedningarna har i denna hemlighet. Kristus i er, härlighetens hopp. ዋው ሪኹም ክርስቶስ ኣባና ህይወትና ምዃኑስ እዚ ነገር እዚስ ንዘመናት ምስጢር ነይሩ. Ser att Kristus i oss, att han är härlighetens hopp, det har varit dolt i flera generationer. ሕጂውን ንቅዱሳን ይተገሊጹ. Men nu har det endast uppenbarats för det heliga. ሕጂውን ነቶም መንፈስ ኣምላኽ ዝሓደሮም ይተገሊጹ. Och nu har det blivit uppenbarat för dem som har Guds ande i sig. ካልእ ሰብ ከይርድኦ ይኽእል እዩ ዝሓቅሲ. Det kan vara att de andra inte förstår den här sanningen. ኣብ ምኽንያቱ ነዚ ሓቂ እዚ ክትርዳእ ዝገብር መንፈሳዊ ርድኢት የድልየካ. Och det är för att det som kan göra att du förstår det här behöver du ett andlig förståelse. ስለዚ እግዚአብሔር ነዚ ካብ ኣእምሮ ዝሓለፈ ህይወት ኣባና ኣትይዎ ዘሎ ካብ ኣእምሮ ዝሓለፈ ንዕኡ ዘነብር ቋንቋ ሂቡና እዩ. Och det är för att det här livet som Gud har gett oss som är över det vanliga livet, som i det andliga livet, så har vi fått ett andligt språk för det också. ስለዚ እዚ ቋንቋ እዚ ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ ነዚ ህይወት ከይቋረጽና ክንነብሮ. Så det här språket är viktigt för att vi ska kunna leva det här livet konstant. That's why ክርስቲያናት ኣዚና ብቋንቋ ብዝሕና ክንጸሊ ኢምፖርታንት ዝገብሩ. Och det är därför kristna behöver be väldigt mycket i tungomål. ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 14 ጥቕሲ 2 I första Korinthierbrevet kapitel 14 vers 2 እቲ ብቋንቋ ዝዛረብ ምስጢራት ብመንፈስ ይዛረባሉ ሓደ እኳ ኣየስተውዕሎን እሞ ንኣምላኽ እምበር ንሰብ ኣይኮነን ዝዛረብ ዘሎ. Det står, den som talar tungomål talar inte till människor utan till Gud. Ingen förstår honom när han i sin ande talar hemligheter. ሪኹም ናብ ክርስቶስ ምስ መጻና ሓደ መንፈሳውን ሱፐርናቹራል ዝኾነ ዴስቲኒ ኢና ጀሚርና. Sen när vi kommer till Kristus så har vi börjat en ny väg som är övernaturligt. ስለዚ ነዛ ሓድሽ ጎደና ሓድሽ ጉዕዞ ጀሚርናዮ ዘለና ብትኽክል ንዕኡ ክንነብሮ ዝገብረና ድማ ሓድሽ ቋንቋ ተዋሂብና ኢና. Och det som kommer ge oss möjligheten att kunna leva det här nya livet vi har fått det nya språket också. That's why ብቋንቋታት ክንዛረብ ከለና ነዚ ክንነብሮ ዘለና ህይወት በአፍና ክንበይ ኢና ንጅምር. Och det är därför när vi talar i tungotal så det vi gör är att vi profiterar ut det liv som vi behöver leva fram. ክግለጸልና ይጅምር. Saker och ting börjar uppenbaras fram. ናብ ርድኢትና ክመጽእ ይጅምር. Det börjar komma till vår förståelse. ስለዚ ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ ክርስቲያናት ኮይና ብቋንቋታት ደይንጸደ እንድሕር ኮይና ነቲ ክንነብሮ ዝተሓንጸጸልና ጎደና ክንነብሮ ብትኽክል ኣይንኽእልን ኢና. Och det är därför för kristna är det väldigt viktigt att tala det språk som man har fått, för när man inte gör det så kan det bli att man inte uppfyller den väg som har blivit förberett för en. ብዙሓት ሰባት ብቋንቋ ምዝራብ ሸለል ድብሎ ኣለዉ. Det finns många som undviker att tala det här i tungotal. That's why normal ተራ ናብራ ነቢሮም እዮም ዝሓልፉ. Och det är därför de lever vanligt liv så som där ute. ማለት ነቲ ኣምላኽ ክትነብሮ ዘዳልወልካ ብትኽክል ክነብሮ ይደሊ እትብል እንድሕር ኮንካ ካብቲ ሓደ ንዕኡ ብትኽክል ዘንብር እዚ ቋንቋ እዚ እዩ. Så om du vill verkligen leva det liv som Gud har förberett för dig och du vill det, så behöver du använda den här vägen och det tala i tungotal. እዚ ናይ ክርስቶስ ህይወት በአና ምግላጹ ክበዝሕ ንደሊ እንድሕር ኮይና እዚ ቋንቋ እዚ ምጥቃም የድልየና.
Om vi vill att Guds uppenbarelse ska växa i våra liv så behöver vi använda det här språket. ስለዚህ ካብሎሚ ፉሊ ታይም በቋንቋታት ትጽልዩ ኩሎኩም ኣለኩም Så från idag framöver så behöver ni ha en tid där ni specifikt ber i tungotal. ጃስ በቋንቋታት ጥራሕ ንኽጽልዩ ጊዜ ፍለዩ Så avskilj tid endast för att ni ska be i tungotal. ሽዑ ናይ እግዚአብሔር መንፈስ በጣም ንህይወትኩም ከገረመኩም ክጅምር Då kommer ni se det effektivt det Guds ande kommer göra i era liv. በቃ ካብ ኖርማል ተፈጥሯዊ አእምሮ ዝሓለፈ ርድኢትን ምግላጽን አይዲያን ክፈስስ ክጅምር ይውሽትኩም Då kommer övernaturliga saker som utgår det vanliga tankesätt flöda er inre. ክርስቶስ አባኹም ህይወትኩም እዩ Kristus i er är ert liv. እዚ ምስጢራዊ ቋንቋ በቋንቋታት ምጽላይ ድማ መንበሪ እዩ Och det här hemliga språket, tungotal, är ert vardagliga liv som ni behöver i det andliga. ስለዚ ኣብ ቤተክርስቲያን በቋንቋ ጸልዩ I kyrkan, be i tungotal. ኣብ ገዛኹም በቋንቋ ጸልዩ Hemma hos er, be i tungotal. ኣብ ዚሕኩም ጸልዩ Be det mycket. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.